Jag heter Lucia och jag har bott i Finland i 20 år. Jag är ursprungligen från Aten, Grekland. Och jag jobbar vid Jobbakademi som universitetslektor i engelska språket och litteraturen. Hur jag kom till Finland och svenska Finland, alltså historien går tillbaka till Aten. Jag studerade svenska där vid språkcentret vid Atens universitet. Så jag flyttade till Stockholm för att studera vid Stockholms universitet. Jag bodde i Stockholm ett år, sen jag flyttade till Finland, jag flyttade till Åbo och fortsatte mina studier. Jag tog min magisterexamen här vid Jobbakademi i engelska språket och litteratur. Svenska som talas i Finland är väldigt annorlunda än svenska som talas i Sverige och jag upplevde det som faktiskt mycket lättare för mig. För jag började med rikssvenska. Så när jag kom hit, det var helt nytt för mig. Och min man talar finlandssvenska, så det var en överraskning, men samtidigt mycket lättare för mig på grund av mitt modersmål att uttala finlandssvenska. Så det var faktiskt väldigt bra. Jag jobbar som universitetslektor vid engelska språk och litteraturen. Jag undervisar olika ämnen, engelska språkets historia, språkvetenskapliga ämnen, och jag handleder också studerande i sina kandiavhandlingar och graduavhandlingar. Samtidigt gör jag forskning i digital kommunikation, vilket är mitt forskningsområde. Först och främst jag kan tala om stereotyper. Stereotypen att nordbor är kalla, tillbakadragna, som jag upplevde som att det inte stämmer. Så det är bara greker väldigt öppna med samma, men jag tycker det är samma med finländare så fort man lär känna dem och man blir vänner. Så sen till slutet var det inte någon skillnad. Men kulturkrock finns i hur man kommunicera med varandra, och jag märkte det att kanske ibland jag kunde uppleva som oartig. För på grekiska det finns ett visst sätt att prata med folk, och när man avbryter varandra men på rätt sätt. Det är bara att man, det är som man säger, ja, haha, det stämmer. Så det är lite annorlunda. Så det var en av kulturkrockarna som jag hade. Jag använder engelska och svenska i vardagen. Vi använder svenska och engelska hemma. Och sen när vi jobbar på akademi, förstås svenska som är universitetets språk. Så jag måste läsa dokument och kommunicera med folk på svenska. Men förstås föreläsningar går på engelska. Och finska i butiken i vardagen. Så i princip 3 språk. Och om man räknar grekiska 4 språk om jag talar med mina släktingar eller mina systrar i telefonen. Så 4 språk ryms i vardagen. Jag anmälde det i myndigheten att min kontaktspråk ska vara svenska. Och jag tog medborgarskapsprovet också på svenska. Så för mig svenska är viktigt. Jag skulle kunna rekommendera det att integrera sig på svenska, men också det är viktigt att kunna finska. Svenska har öppnat den nordiska världen för mig. Och jag tycker det har varit ett jättestort plus också i mitt jobb när man far på konferenser eller man kommunicerar med kollegor i Sverige, i Norge, också i Danmark. Jag märkte att det har bara öppnat upp den nordiska världen, vilket jag hade inte riktigt tänkt på det tidigare. Man knyter kontakter på ett helt annat sätt, märkte jag. Och det är lite överraskande mig. Så det var lite bonus, tyckte jag.